Eller är det så nu? Vad sa du? Det är skiftet där man byter på E där man aktiverar dem här. Ja, exakt. Så, och sen vet du, tycker du, har du healen igång och trycker E, då får du boostad heal. Har du vet du, speeden igång, då får du speed boost om du märker. Nu springer vi runt om. Vi går vet du, ut och vänster, är ni med? Okej, okay, we all go left. All go left and do in the face. Okej, okay, guys, get ready. Tre, kom, let's go! Fan, vi har healats. Jag healas som en galning. Vet du hur mycket healing vi har för säkert? In och döda den här tjockisen här. Döda dem, boys! De hinner inte ta oss! Vi slider runt på rollerblades! Alla våra jävla rollerblades, kom igen! Det var lite kul, va? Men det är inte mycket där. Kom igen nu, Meansters! De kan inte göra dem dör, mannen! Kom och dö! Gör högerklick så puttar ni dem. Kom igen, de får inte ta våra rollerblades. Döda dem, Marco Rubio. Nu kör vi healing aura, kom igen nu, boys. Vad är det? Här, kom igen, vi kör nu. Upp, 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 upp. Jag har healing aura igång. Ha på speed aura, nu går vi. Ta turreten, ta han Bastion. Putta ner han. Gå ner, gå ner, gå ner. Putta, putta. Kom igen, mannen. Fuck, fuck. Det är Brodog. Alla. Brodog, Brodog. Kolla vår healing per sekund, det är insane, det är mer än vad vi raidar. Kom igen, kom igen! Bara glid omkring, boys! Det finns så mycket movement speed. Här, här, ta för, ta för, ta för i luften, ovanför! Jag healar så jävla mycket, slå av dem! Nej, jag dör, jag är för... Nej, fan! Nej, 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 kom igen nu, fortsätt! Jag har ju för fan vunnit snart, Nino! Det är 2 meter! Det är 0,5 meter, era idiots! Kom igen! Alla kör disco! Asså! Jävla! Nej, vänta, det finns fullvapen! Vapen skitsvår! Det här dultar jag oss. Men han missar ju allting! Han är ju sämst! Kan du ge dem, man? Det är mitt gäng. Ja, du vet att det inte är. Nu är det 1,2 p. Fan, boys, vi tar dem! De dör ju direkt av våra vapen! Vad glider omkring? Ni kan ju, ni har 300 speed med rollerblades. Kom igen. Nej, det var rätt. Oh, jävlar vad den går snabbt tillbaka. Kom igen, healing, healing. Kom igen, jag har healing som king. Woo! Let's go, boys! Kom, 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 kom. Det är shield. Hon dog. Kom, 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 push, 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 push. In och pusha den, 2 meter. No, boys, vi rensar! Window, window, uppe, window, uppe! Vi är så jävla mycket healing, boys! Alla bara glider! Vi pusha, akta window! Vi tar på taket, vi kan inte... Kom och få healing! På med Skrillex! På med Skrillex! Tryck på ES och Skrillex går igång, kom igen! Den... Vänta, du har bara skrivit... Jag puttar, jag måste puttar, puttar! Jag ger den! Jag minns det igår. Jag minns det igår. Döda Warframe! Hjälp! Kom, på med dubstep. På dubstep så vi får speed. Det är en soldier! Nej, alla dör. Kom igen. Alla laddar upp igen. Han drog också. Nej, du är medan på det. Toxic också den här heroen. Kom igen, det är speed här, kom igen. Vi är nästan framme vid nästa, ja. Kom igen, bara pusha, pusha. Han klarar sig. Döda... Döda Reinhardt. Ja, vi måste finna den på riktigt. Vi har 3-3-3. Kom igen nu, vi har shields, döda. Ja,
dödan då? Vad de springer iväg boys. Jaga. Kom igen, upp. Jag har dubstep igång. Dör. Push it, kom igen. Torbjörn dog, hans... Oh yeah, break it down boys. Döda fara. Jag kan inte sikta. Pusha den här, bakom, Tracer. Kom igen, putta bilen. Alla kom hit, ställ dig vid bilen. Jag bråkar. Nu kommer han hooka, nu. Vad är det, boys? Bakom, döda. Heala varandra, tryck E så vi får boost med healing. Kör, kom igen, push. Go. Turret. Alltså det här traitor behind. De vet inte hur de ska hantera det här på riktigt. Nej, kom, jag vet inte. De vet inte vad de ska göra. De vet. Vi har shield, kom igen. Kom hit för healing. Så fort det sprit och allt det. Kom hit och hjälp oss nu boys. Nu går jag. Ulti. Kom igen, ulti. Dör dem, push. Are you kidding? Dör dem, valla dem. Dör dem, turret. Dör dem. Nej, han har ulti kvar, putta! Oh, vi do! Putta den i teamet! Oh, Jesus! Alla dog där. Alla! Nej, vi får inte fejla, vi måste inte. Kom hit och ta! Döda sol, ja. Jaga! Jag var stannad! Han tog det från afar. Döda han! Hur fan kan han hoppa? Döda han! Han är nästan död! Kom igen! Bono, heal in! Kom igen, brunt dem! In! Grabbar, kom! Akta turret! Akta! Multicore! Akta! Chilla på den! 10 sek! Vi behöver en heal! Nu! Här! Shield! Ulti! Go! Ta turreten! Blocka man. Nej, det går inte bra längre boys. Jo, vi tar. Samla er. Jag tappar vet du. Måste ha momentum här. Shit. Alla in. Nej, det här går inte bra. Vi tar den här. Det sista, det var, vi hade på 2 meter. Kom ner, dörra bara. Bakom. I've got you in my sights. Target with. Back in the mid. Healing boost. We just racer, kom hit nu. Vi går till payload. Döda hela fittan. Du ser så att han ser det. Och du då, nej, det är en turret. Det var 2 turrets. Valla de här killarna istället. Ta död killarna istället. Alla. Ska alla switcha nu? Man har typ 3 turrets på jävla grejer. Ja, det här funkar inte längre, vi måste... Annars är Winston och hoppar in och bråkar. Alla switcha till Soldier. Soldier, allihopa. Alla går och gör, vad heter det... Gå och gör aimbot nu, kom igen, gör aimbot. Nu ska vi hitta oss. Kom igen, vi har 1 minut, det är lugnt. We're all soldiers now. Fint fan. Vann det, boys. Vi skulle ha vunnit den här, vad fan. Vi var 2 meter ifrån, boys. Det var så nära. Ja, men kom igen nu, han är det till höger. Switcha till soldier och kom igen nu. Gå och inbotta dem. Ja, men fan, hur ska vi hinna för bulken då? Nej, men kom igen, vi hinner. Har du ditt pusha? Deras soldier är nere, gå. Alla döda, gå! Putta!
Push! Go! Alla är döda! Nej, jag dog! Ja, jag dog av... In och putta! Är någon som har öl? Torbjörn stor. Nej. Knock me down and keep turret silent. Aj, shit, boys. Var de där tornen? Han tog tornen, pusha den. Ja, tornen är nere. Vi kom, okej, 10 sekunder kvar, vi måste hålla den. Jag dog. Ja, kom in! Jävlar. Stod dem! Jag tar dem! Kom igen, jag har ulti, jag kommer. Putta den! Jag har ulti snart. Gå! Kom igen, min! Kör, kom. Vi hinner väl. Jag kommer med ulti. Kom igen, du, bara håll dem. Jag har ulti. Putta in den! Det är bra, boys, det är bra! Nej, de får oss! Bra, boys! Putta den! Hjälp mig, putta! Overtime, boys! Aj då! Och tactical switch på slutet. Det var disco som vi vann det här, skämta inte sånt. Ja, fick fler gamebox i tron. Åh, det där var så mycket. Jag önskar att han bara slaktade. Alltså, våra disco typ. Ja, Seraph, fota Seraph. Ja, men vi gör det. Fan, han...